Med Bell. Rina. Hej, Sarkozy. Det är fotos. Tada. Ger ni frukost tillsammans? Ska du göra? Är du kladdig? Hon kramade hela bananen så här istället. Ska vi ta en handduk då, pappa, och torka? Ni fortsätter tills vi är klara. Ja, men kladdig. Så, ska vi hålla? Ja. Ni blir mer kladdig annars. Så håller vi där. Bra. Och så kör vi. Så. Och så. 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 Silla. Så. Kolla. Tada! Vad fint det har gjort, Vilda. Tack så mycket för hjälpen, Vilda. Hej. Att du hjälpte mig till med ja, själva bananen. Mm. Ska du smaka en bananbit, Vilda? Ska de ligga i koppen? Okej. Okay. Det blir bra. Vad gör du då? Plockar du blommor? Ja. Ja. Mera flowers. Hur är du? Hur är du? Du ska väl sitta kvar några blommor också? Inte blommor. Inte blommor? Hur är du? Inte plocka mera. Nu räcker det. Var tog Maggie vägen? Har du sett Maggie då, Vilda? Ska du leta efter Maggie? Maggie! Maggie, var är du? Där. Är hon där? Ja. Nej, det är hon inte. Är hon här borta? Får du ropa på Maggie? Maggie! Maggie, var är du? Där då. Är hon där inne? Ja. Ska vi gå in och leta? Ja. Är du med? Maggie! Här är den inte. Vi kollar nästa rum. Ska vi kolla nästa rum, Vilda? Ska vi kolla det rummet? Där brukar vi Maggie vara. Där är Maggie! Vi är i ett tåg just nu. Ska du åka tåget, Vilda? Pappa ska åka. Ja, pappa ska också åka tåget. Får mamma den? Tack. Jag är tut ut tåget. Ska du ta en till dina då? Ska du ha en sista dinan också? Pappa. Med pappas dina. Så. Ska Vilda köra tåget? Tut tut. Ja, pappa ska också åka tåget. Hej, Vilda! Pappa! Vad har du gjort då? Vilda! Tokig! Är Vilda tokig? Vad är du åt den? Nej, men du har läckt lite rövare här, säger mamma. Det är lite toalettpapper på golvet. Har du fyllt vattnet nu? Ja. Vad ska du vattna då? Det.
liten. Ska jag öppna den där, Vilda? Vad gör du då? Nu har vi varit här i typ en månad. Uh-huh. Man skulle kunna tro att vi är i typ Toskana igen. För att det är typ vinrankor precis överallt. Mm. Men det är norra Kroatien. Jättevackert. Verkligen. Eller vad säger du, Maggie? Maggie tycker att det är lite varmt idag. Det är väldigt varmt. Ja, det är jättevarmt idag. Säkert 30 grader eller någonting. Ja. Här ser man bättre. Det är fantastiskt säkert. Ja. Men det är vår sista dag här. Ja. Sen vi vidare uppåt. Åker vi vidare till Slovenien. Ja. Träffa Annika. Ja. Ja. Men det känns helt galet att vi varit här en månad. Ja. Det tiden har gått väldigt, väldigt snabbt. Ja. Verkligen. Och här. Snabb månad. Har vi en tröttis? Hej, cooling! Ja. Attitydtjej. Hon har lite, det är 2-årstrotsen just nu. Mm. Så. Idag blir det nog bara en dag hemma. Yes. Vid poolen. Ja. Njut i den sista innan nya äventyren börjar. Yes. Sparkar du ifrån på pappa? Jo. Spark ifrån. Ska du simma själv? Sparka benen där, Villa. Sparka benen. Stäng munnen. Bra, Villa. Bra, gumman. Hej, Vilda! Hej, Vilda! Duktig du är! Spring och peka. Du får springa dit, Vilda. Bra.
Är Maggie tokig? Ska vi gömma oss, Vilda? Ska vi gå och gömma oss? Ska vi ropa på Maggie? Maggie! Var är lilla syster? Hon hittar dig! Härifrån, Vilda. Så. Vad tung. Ja, den är tung, ja. Du får skaka den lite. Så. Bra, Vilda. Mellanmål. Ska du ha den i också? Pappa, den. Ska pappa ha den i? Ja. Tack. Ska vi lägga i den där? Ja. Så. Ja. Vad fint det blev. Men det är Vildas. Så, ska jag hämta fingrarna då? Ja. Där är fingrarna. Där är fingrarna, ja. Bra, Vilda. Ska jag hälla i fingrar där i då? Ja. Där är fingrarna. Bra, Vilda. Snyggt, Vilda. Mera? Ja, ta lite mer då. Så. Så. Ska jag hämta en sked? Mina sked. Vilda ska en sked, ja. Så. Så. Ska du bära den? Den. Vart ska du sitta där? Du måste typ såhär, oh, nej, hur ska jag göra? Du måste filma den. Kom, notes to self. Köp inte sån här. Matte köpte den i Slovenien för att trodde att det var havregryn. Ja, men sorry, den läcker, vad ska jag göra? Vi trodde att det var havregryn. Men sluta, det läcker mer. Vi trodde att det var havregryn. Det är någon form av korn och vi har ätit det här nu i typ 2 veckor. Stopp, det räcker hur länge som helst. Det är inte gott, men vi vill inte kasta det. Det är billigt. Det är väldigt billigt. Och hoppningsvis så är det nyttigt. Ja. Fan vad den läckte. Ja.